Du menar att du stängde av? Lexon. Mango. Joy Mango. All right. Undrar vad som sker nu, undrar vad som hänt. Vi kan inte se, vi letar och den bränns. Alla upp med titta ner eller blunda och det känns. Som alla går i led, undrar vad det är som hänt. Undrar vad det är som sker nu, undrar vad som hänt. Vi kan inte se, vi letar och den bränns. Alla upp med titta ner eller blunda och det känns. Som alla går i led nu. Tappa min ko, får aldrig nog. Hur kan det tagit så lång tid? Yeah. Allt som vi gjort fallit ihop. När ingen kollar ut om vi. Na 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 na. Lovar jag ångrar varenda ord. Trodde vi bara var människor. Vi båda drömmer, vi tänker stor. Brinner fort elda med testikor. Du och jag hänger ihop. All in win eller lose. Låt dem tänka, tycka och tro. Så länge de tänker det I got you. Undra vad som sker nu, undra vad som hänt. Vi kan inte se, vi letar och den bränns. Alla upp med titta ner eller blunda och det känns. Som alla går i led, undra vad det är som hänt. Undra vad det är som sker nu, undra vad som hänt. Vi kan inte se, vi letar och den bränns. Alla upp med titta ner eller blunda och det känns. Som alla går i led nu. Går ibland folk ingen tittar, jag ser hur de trippar vid trappan vid tuben. Känns som det är tusen personer i kötsystemet när klockan blir tre på minuten. Tittar på luren en gång i minuten, blundar för samtal och duckar dem undan. Ser hur de sitter på gatan, jag vannar förbi, mina händer i bunden. Har inte någon cash, jag swish förbi. Inga coronas, det är sjukt nu. Inte någon ögonkontakt i bin. Hör hur de snackar som eko. Bakom min rygg och det bakom profiler. På nätet de pratar som de var poliser. Pratar du, skryter du, bryter du koden i Malmö. De sågar ner folk som statyer. Inga samtalen, vi tycker olika. Ingen som backar för bråk. Men ingen som frågar en granne som gråter. För ingen vi trampar på tå. Vi jobbar för livet och stressar mot tiden. Vi läser rubriker och delar direkt. Men tanken att snacka med någon bredvid den är inte på kartan i Sverige direkt. Här står man i kör, håller man käft. Där tjänar man bröd och sen drar man direkt. Ner på semester och snackar med alla och delar sin story. Det live är direkt, live in effekt. I mina lurar på gatan, jag stirrar på folk lite snett. I kör för att handla, i le för att vandra. Det känns som att alla tillsammans går snett. Undrar vad som sker nu, undrar vad som hänt. Vi kan inte se, vi letar och den bränns. Alla upp med titta ner eller blunda och det känns. Som alla går i led, undrar vad det är som hänt. Undrar vad det är som sker nu, undrar vad som hänt. Vi kan inte se, vi letar och den bränns. Alla upp med titta ner.